singel om för goda sakens skull. Den handlar inte om sådana som gör väl i min skull, mest för att de själva ska få synas. Vi gör ju sånt själva också ibland annars. Thank you.
tackar. För att få lite värme här. Ja, vi kör en låt från nya plattan som heter Nöjd. Yeah.
lika stor som dig. Vad gör du? Brukar du fråga mig? Och när jag svarar så säger jag ja. Fast du inte hörde något som jag sa. Jag ser, alla kommer fram till mig och frågar om texter och det, men vi brukar skriva ungefär en tredjedel var. Men den här har jag skrivit i alla fall, den handlar om någonting om. Ja, vad handlar den om egentligen? Den handlar om att det finns ett coverband som spelar på krogarna överallt, och det är inte så roligt. We'll be right back.
Thank you.
Det är riktigt varmt. Det är mer vad man kan säga om klimatet ute i den här stammen. Ja, alla de här låtarna finns på en skiva som finns där borta. Ingen annan ska köpa, annars får ni inte komma ut. Han ser att finansen går bra där borta. Han har inte tid att mixa knappt bara. Han bara säljer och säljer. Guys, imorgon på läktaren. Vi ska köra en låt för alla som heter Olsson. Thank you.
den kommer inte ihåg. Vi kör en från skivan först. Vi funderar, vi har lite svårt att välja själva, men Ego Boy, är det för hurtig för er? Nej, kör vi inte! Det är Kazoo solo på den här, det Janne vill gärna spela. Det är så när man lägger på för mycket effekter och gäster i studion, alltså vi kan inte spela låtarna live så. Det är inte så lätt på tre man, då får man köra Kazoo istället för trumpetsolo. Och sen, ja, yeah.
samma. Nu är ingenting som går. Så jag säger det är så.